Bland annat skriver då Ellen DeGeneres på Twitter så här. Jag hörde just om min vän George Michael. Han var så talangfull och jag är så ledsen. Och reaktionerna fortsätter då. Modellen Tyra Banks skriver bland annat då att hon kommer minnas hans talang och den sköne som han då skapade genom sina sånger. Vi har även fått reaktioner från komikern och programledaren James Corden som skriver att han har älskat George Michael så länge han kan minnas och att han var en absolut inspiration alltid före sin tid. Och många fortsätter då med det här, just att man inte kan tro att det är sant det här som har hänt och att han har gått bort. Ibland skriver då rockartisten Bryan Adams så här, jag kan inte tro det. En sådan fantastisk sångare och en underbar människa har lämnat oss alldeles för ung. Till sist kan jag också nämna att Elton John skriver på Instagram ett väldigt känslosamt inlägg då. Där han bland annat beskriver då att han befinner sig i djup chock och säger jag har förlorat en älskad vän, den snällaste, mest generösa själen och en briljant artist. Mitt hjärta går ut till hans familj och alla hans fans. Men det är också många, alltså vanliga privatpersoner som har berörts om det här, eller hur? Ja, verkligen. Absolut. Och man kan säga att det trendar ju på Twitter just nu och det är jättemånga, utöver då kända personer som vill visa sin respekt för honom. Och många nämner då det här fasansfulla 2016 som faktiskt har varit. Vi har förlorat väldigt många stora stjärnor under det här året. En person skriver bland annat så här. Prince, David Bowie, Leonard Cohen and now George Michael. Some wonderful music's being played in heaven right now. Och just det här spåret att det är många då som har lämnat oss. Det tar också Madonna upp på sin Twitter då. Där hon tar farväl till George Michael. Och så skriver hon så här. En annan stor artist som lämnar oss. Kan 2016 fuck off now. Så det är ju väldigt så känslosamma inlägg och det har ju varit ett fruktansvärt år 2016 när det gäller alla de här stora stjärnorna som vi faktiskt har förlorat.